Ja, Johan Skinnars, Västerås, cup i Södertälje. Ja, berätta lite om ni torskar mot Leksand här, 4-1. Ja, matchen, hur ser ni den? Tät match, mycket kamp där ute och lite hackigt spel kan jag tänka mig. Det är typiskt försäsong kanske, det är en del klara målchanser men inte de här kliniska avsluten kanske som kommer lite senare i serien och sådär. Men bra kamp, bra fart tycker jag. Så att, en bra match tror jag, så pass. Om jag får tycka något så tycker jag att ni faktiskt lite grann förde spela, åtminstone första. Gick ner det lite kanske andra och sen släppte det tredje. Är det någonting som du håller med om? Ja, absolut. Vi pratar om det och det är det som är lite skönt i Västerås. Vi pratar prestation mycket och liksom inte så resultatbaserat för att det blir liksom himmel eller helvete då. Och idag så är vi otroligt nöjda med prestationen och det sättet vi genomför matchen på. Vi är där och tävlar med Leksand liksom, som har en betydligt högre målsättning än vad vi har. Och vi tävlar och vi kämpar verkligen och vi kommer till målchanser och vi förspelar som du säger och vi är verkligen med. Så att, det är precis den sista tredjedelen i anfallszon där Leksand har lite mer spets och de sätter dit någon retur och nyper dit någon i powerplay och så vidare. Så att, det är små marginaler som skiljer. Och hade vi vunnit med 2-1 idag så hade vi gjort en fantastisk match liksom och alla hade varit supernöjda. Liksom. Men nu torskar vi 1-4 och det är så här jättesmå marginaler men vi är otroligt nöjda med prestationen. Du säger att Leksand har en högre målsättning än er. Vad är er målsättning i år? Vår målsättning är väl att tävla med alla lag egentligen. Vi ska inte åka runt och gömma oss mot något lag egentligen utan vi ska vara lite den här kaxiga nykomlingen som tar motståndarna lite på uppstuds och förhoppningsvis så kan det leda till en topp 8 placering liksom. Men vi har sagt också att hellre ligga nia och spela bra och ha en bra känsla i laget och så än att ligga sjua och allt är piss liksom. Så att vi försöker hitta en skön harmoni i laget och få ett bra go på det viset så att vi kan tävla med alla lag liksom. Bra go i laget. Har ni kommit dit eller hur jobbar ni för att komma dit? Nej, men det är ett otroligt jämnt lag. Vi har fyra ganska jämna kedjor där alla är Västerås av egen anledning och det är liksom att jobba hårt. Och vi har inga superstjärnor och vi har inga importer som är här och åker på en grilla eller så. Utan vi är fyra kedjor som tuggar på varje dag och tävlar med varandra. Och det är otroligt bra konkurrenssituation i laget för att det är väldigt jämnt och så att vi har en bra situation i laget, det har vi. Nu vet inte jag om du har hunnit etablera dig riktigt i Västerås här, men som förening så har ni ju, vet jag att ni har haft ett stort snack. Ni har två J18-lag, två J20-lag. Vad tror du att i förlängningen här att det kommer betyda för en sån klubb nu som har kommit upp från ettan och vill uppåt då? Etablera sig. Nej, men det är otroligt viktigt med återväxten liksom, och göra det på rätt premisser och det ska vara rätt miljö för grabbarna som tar ett steg upp och liksom får känna på det och i alla led liksom. Och där tycker jag Västerås med ledningen är väldigt, väldigt bra just med det här med arbetsmiljö. Att mår du bra som hockeyspelare och du trivs på jobbet liksom, då kommer du prestera bättre liksom. Och det är liksom prio ett och det är otroligt viktigt så att jag tror det är en ljus framtid faktiskt. Det här att spela cup då på äldre dagar, hur är det? Ja, det är lite speciellt, det är ju... men det är inga problem. Alltså, vi som spelar allsvenskan och högre, vi lever och tränar varenda dag. Så att, ibland är det tuffare att träna än att spela match, så att, det är lite skönt att spela match också faktiskt. Blir det skolmatsal eller sån här skolsal som ligger och gäller och luftmadrass eller? Ja, jag hoppas inte det. Det blir nog hotell och sådär. Så vi ligger kvar ikväll i alla fall och tidig match imorgon klockan 1. Så att, det är bara att återhämta sig här. Cup så här då, om man ska vara lite allvarlig. Vad betyder det så här nära in på seriestarten? Kan man liksom bygga det sista? Jo, men det kan man ju absolut. Det är ju, vi möter ju tre jättebra lag här i den här helgen och det är precis det vi behöver liksom, för att mäta oss och vi står någonstans och testa vårat spel liksom, och så att men det är bara kul att vara här och spela och bra lag här så att bra initiativ av SSK och det är bra tryck på läktarna så att det ska bli kul. Jag har inte riktigt koll på vilka ni möter imorgon men
Just det, AIK är det. Vad tror du om den matchen? Offensivt, väldigt skickligt lag med väldigt mycket spets. Gäller att vi sätter våra grunder i försvarsspelet som vi vet att vi klarar av mot bra lag. Vi visat här idag mot Leksand och förra matchen mot SSK också. Så att, det gäller att vi är på tårna hela tiden. Och tar man ett vilobyte eller man inte riktigt på tårna, då smäller det bakåt. Liksom. Så att, väldigt, väldigt stor test för oss och kul utmaning. Då önskar vi stort lycka till imorgon. Tack så mycket. Tack själv.